Jim Westerberg, tack för att du är med oss. Vad kan du säga om den här domen som kommer nu? Ja, jag kan säga att vi är nöjda med domen i ansvarsdelen. Det vill säga att det döms för mord trots det avsaknad av dödssätt och dödsorsak. Att det går alltså döma för mord, vilket vi har visat på i praxis. Och bevisningen accepteras ju som vi har lagt fram den. Straffvärdet är högt, bedömer man, men att det nog inte upp till så allvarligt så att det ska vara livstid. Det är bara att konstatera. Vad skiljer i bedömningen mellan hovrätten och tingsrätten just där, att man ändrar livstidsstraffet? Nej, men man har ju redogjort i hovrättens dom, ser jag här, jag läser just den nu här, att det är förbehållet då med dåvarande lagstiftning, ska jag säga. Alltså före 1/1/2020. Då var den äldre lagstiftning som gällde, och då var ju de här med morden livstidsstraffet förbehållet de absolut grövsta fallen. Och så man redogör lite för det i hovrättens dom. Vi och tingsrätten tyckte att det här var så grovt så att det skulle vara livstid. Hovrätten gör inte den bedömningen, och det får man acceptera. Mm. Den åtalade har ju, och den dömde nu har ju hela tiden nekat till det här. Skulle det, som du ser det, kunna drivas vidare till högsta domstolen? Skulle man ta upp en sån överklagan? Nej, jag kan inte se det. Dels för att högsta domstolen tar inte upp bevisfrågor. Och det skulle kunna vara bevisfrågor som försvaret skulle kunna lyfta upp, och det tar man inte upp i Högsta domstolen. Och sen är det, som jag sa nyss, en ny lagstiftning för första 2020, och man prövar inte äldre lagstiftning normalt sett heller. Så att det blir nog slutet på den här rättsliga processen, tror jag. Jim Westerberg, kammar också.